Då har vi gren 19 till nummer 21. Och gren 19, det är då 400 meter frisim damer. Och där kommer vi se på en tredje plats i åldersklassen 17 år och yngre. Där har vi ifrån Simtullen Neptun, Vilma Åhlén. På åldersklassen 18 år och äldre, där kommer vi se på tredje plats Ester Rydbeck Nordén. En stor applåd till våra simmerskor. Vi går vidare till gren nummer 20. 200 meter fjärilsim för herrar. Där ser vi på en tredje plats i åldersklassen 17 år yngre ifrån SKK, Oskar Flores. På andra plats i nästa årskategori, 18 år äldre ifrån Visby, Jesper Granat. Oskar! Oskar! På andra plats i den yngsta klassen, där ser vi från Eskilstuna, Eskil Jonsson. På andra plats i den äldre årsklassen ifrån Järfälla, Linus Nyqvist. Vi har högst upp på pallen. Kommer vi att hitta en simmare i åldersklassen 17 år och yngre från Södertörn. Där har vi Emil Gunnarsson. Högst upp på pallen ser vi Eskilstunas William Brandt. En stor applåd till herrarna. Vi vidare till nästa förvisning.
äldsta åldersklassen. Vi ser vi på tredje platsen från Hammarstaden som kommer klubben, Victoria Borg. På andra plats i den yngsta åldersklassen från Södertorp, där ser vi Klara Kossman. I den äldre åldersklassen på andra plats ifrån Hemmeklubben en tut, där ser vi Kira Malmröner. Högst upp på pall i denna gren ser vi yngsta åldersklassen ifrån Emthud, Elsa Jolman. Äldsta åldersklassen, högst upp på pallen, där kommer vi se från Hörbjörnstadens Hågstadens skärmiklubb, Luna Dolde Feinberg. Stor applåd till alla tjejer. Tjejerna för det här och innan vi kliver vidare till nästa gren så vill jag läsa upp vilka som kommer vidare i spinsfinalen till semifinalen bland herrarna. Där har vi de åtta som går vidare. Det är Patrik Riddell, Viktor Rågström, Markus Karlsson, Fabian Bergman, Simon Petit, Elias Smith, Lukas Malmström och Leonardo Montes. Det är någon av er som inte tänker sina semifinal som vill vi gärna få komma ut upp senast kvart över 10 och stryker helt. Vi går vidare i programmet och då kommer vi gå vidare till 100 meter för blixing här där. Kommer gå ut rätt om hit och i första hitet där ser vi på bana 0 Konstantino Geografis Christus. På bana 1 Martin Kostaka, bana 2 Gabriel Romero och på bana 3 Albert Kjärpe. Bana 4, Arvid Elving och bana 5, David Majhagen. Bana 6, Sixten Lensiander och bana 7, Joel Rönngren och bana 8, Oskar Andersson. Tar vi in simmarna på den här startkommande tack. Då vill vi simmarna komma in på till startpallarna, tack. Thank you.
Thank you.
lyssnare i detta hit, typ nummer 7. Där kommer du se att det är Skurhus Axel Hallenborg som uppfyller 1.07. Så hit heter Marcus Larsson till 1.01 och samma Adrian Hellberg till 1.08. Yeah.
Perfect.